Här står jag nu i våran tomma kyrksal men från och med söndag den 6 juni så är du varmt välkommen att på plats fira gudstjänst med oss här i Pynkyrkan i Äla. Då kommer min gode vän Fredrik Olofsson predika och det tror jag kommer bli en fantastiskt god gudstjänst. Där du om du vill får vara med på plats. Men vi kommer självklart att fortsätta att sända våra gudstjänster. Precis som vi har gjort under hela den här pandemin. Men missa inte söndag den 6 juni klockan 11 gudstjänst här i Pinskyrkan i Äla. Varmt välkommen.